Vill du spela något spel? Aha. Uh-huh. Ska jag välja något eller? Visst. Vill du spela Manamala? Nej. Nej. Men vad vill du spela då? Det här. Aha. Jag ska få bilarna att röra sig. Ja, hej. Vi sitter fast i köer och jag tror inte vi kommer hinna dit i tid. Vad menar du med för sent att avboka? Ja, jag skulle väldigt gärna vilja prata med din chef. Och det som är riktigt coolt, det är ett drag där din bonde kan ta en annan bonde genom att gå diagonalt. Det kallas, vänta lite. Jag har boken där bak. Åh, prima. En bok. Mm. De där fötterna känner jag igen. Äntligen något kul att göra. Här är det. Det kallas en passant. Och det betyder i förbifarten. Fascinerande va, Ben? Ben? Farfar, är Ben där framme med dig? Va? Är vi framme? Nej, nej, ingen Ben. Oj, oj. Här behövs en stor kille. Hej Simon! Ben! Coolt monster! Du är lika stor som jag nu. Ja, jag ser att du har din ryggsäck fortfarande. Jag tänkte att någon kanske skulle ha tagit den ifrån dig vid det här laget. Vad gör du här ute? De här bilarna är i vägen. Jag flyttar på dem. Kanske jag ska hålla den där åt dig. Kan du hjälpa mig att flytta de andra bilarna? Menar du allvar? Wow! Okej! Okay. Det här kanske inte var någon bra idé, Simon. Se upp! Vi kanske borde tänka om! Åh, pojkar! Titta, vi rör oss! Åh, kom igen! Varför rör vi oss inte? Åh, Maxine! Åh, hej, raring! Vilken överraskning! Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serie och mycket mer på Cartoon Networks hemsida.